Här är C-dur. Hej allesammans! Jag hoppas att ni mår jättebra idag. Det gör jag, tack. Idag så kommer jag visa er den första videon utav tre som jag kallar för Therese testar teknik. Jag vet inte ifall ni känner till det, men jag är ju nästan färdigutbildad systemutvecklare. Jag har ungefär en termin kvar innan jag kan kalla mig för systemutvecklare. Och någonting som jag lade märke till på min utbildning, men också på mina tidigare arbetsplatser, är hur få tjejer det är som jobbar med teknik jämfört med män. På min utbildning till exempel så var vi ungefär 45-50 personer i min klass som läste på distans till systemutvecklare. Vi var 5 tjejer, resten killar. Och de här 3 videorna gör jag i samarbete med teknikföretagen, och de bekräftade min observation också och sa att ja, Therese, det stämmer. Det råder stor brist på tjejer som utbildar sig till att kunna jobba med teknik. Och faktum är att det generellt råder brist på teknikkunniga människor. För att om 15 år så kommer det saknas ungefär 50 000 ingenjörer. Det är helt sjukt. Så genom den här serien så hoppas jag kunna inspirera tjejer, men såklart också killar, och söka till teknikprogrammet på gymnasiet. Och idag så kommer jag testa någonting som heter Makey Makey. Har ni hört talas om Makey Makey någon gång tidigare? Det jag ska försöka göra är att skapa ett piano utav selleri. All right, så här ser den ut, the Makey Makey box, eller vad vi ska kalla det. Och det är en liten sleeve först som vi kan ta bort. Sen har vi den här röda lådan. Här i så finns då först och främst lite klistermärken. Jag kommer inte använda dem, tror jag. Och här är the star of the show, skulle man kunna säga. Den kallas för Makey Makey board. Sen får man med en USB-kabel som man kan koppla till datorn, för att man behöver också en dator till, alltså ifall man vill göra sånt här piano utav selleri som jag ska visa er. Och här är lite såna här vita små kablar. Och sen får man massvis utav såna här kablar med, jag tror att det kallas för alligatorklips, såna här, eller hur? Och utöver det här då så behöver vi en dator, selleri, och det som jag kommer använda är en liten ring. Men man kan också använda bara typ aluminiumfolie. Men jag kommer ha en ring på mitt långfinger. Så. Vi kan börja med att lägga upp våra tangenter. Alltså det här kommer ju bli som pianotangenter. Sen tar vi vår lilla dator och så går vi in på Makey Makey snedstreck piano. Och nu ska vi ha USB-sladden, för att vi behöver koppla vår Makey Makey board till datorn. För det är från datorn som ljudet kommer komma. Och nu så ska vi koppla den här borden till våra olika selleri-tangenter. På hemsidan här så ser man sen på tangenterna att pilen till vänster, det är liksom pilen till vänster här. Ser ni att det är en liten pil, alltså att det här liknar en pil till vänster. Så då kan man sätta en, liksom man kopplar ihop den där med sin första tangent. Så då sätter vi fast den här alligatorklippen i sellerin. Så. Och sen fortsätter vi. Nästa sladd på uppåtpilen och på nästa selleri. Och nu då så måste jag bli kopplad till Makey Makey boarden som är kopplad till datorn, som är kopplad till sellerin, för att annars så händer det ingenting nu när jag tar på dem. Så då så tar jag en till sån här, och det är därför som jag behövde den här, alltså stålringen, alltså, eller en, vad heter det, aluminiumfolie. Så då sätter jag fast en sån här alligatorklipp i min ring och i the Makey Makey board. All right, det här är då min lilla konstruktion. Ska vi testa ifall det fungerar? Alltså kom inte och säg till mig att selleri inte kan vara teknik. Jag ska testa att hämta vattenglas. All right, nu tänker jag att vi provar att byta ut de första 2 tangenterna till vattenglas. Och så har jag kopplat in mig själv och nu provar jag att stoppa ner fingret. Jag känner att jag måste testa och byta ut en selleri mot den här saxen. För den borde ju också leda ström. Mm.
det här är då en ljusstake. Jag måste testa ifall jag kan spela med tungan. Med teknik så kan man ju verkligen göra precis allt. Alltså YouTube är ju allra högsta grad teknik. Just nu så är den här sellerin del utav teknik. Och det är ju ingen som föds med tekniska kunskaper. Alltså, ja, man föds inte med det. Man måste ju plugga för att lära sig teknik. Och alla kan det. Det är inte så att det är något kön som har typ någon så här teknisk fallenhet. Att någon kan teknik bättre. Alltså verkligen inte. Teknik. Alltså, som sagt, jag älskar teknik. Jag tycker teknik är skitroligt. Det var ju därför jag valde att plugga liksom teknikutbildning. Och jag har alltid jobbat med teknik. Jag jobbar ju med teknik nu också på sätt och vis. Så att, blir du också inspirerad av att läsa mer om teknik och kanske börja plugga teknik, så har jag massor med olika länkar här nedanför under videon som du kan klicka på och läsa vidare. Och i nästa avsnitt utav Therese testar teknik så kommer jag få testa en 3D-printer. Och jag ser fram emot det så, så mycket. Så att vi ses i nästa avsnitt. Puss och kram, vi ses på stan. Hej då.